Då hälsar vi välkomna hit till presskonferensen efter matchen Frölunda-Rögle. Den går till straffar. Rögle vinner 3-2. Vi ska höra vad tränarna säger. Börja med dig, Cam. Vad säger du? Säg direkt in på matchen. Håll gärna mikrofonen. Congratulations to Henrik, and it was a wonderful ceremony, fun to be a part of and just to observe that live. So congrats to him, and as for the game, I thought like it usually is up here, it was a very hard-fought game. I thought we had a great start to the game, solid first period, first 12 minutes at least. It went up and down with the momentum a little bit. Nice for us to respond after going down in the game both times, and then just stay in focus and keep fighting. So a lot of positives to build on. It's a good team on the other side, motivated, and they came to play tonight as well. So overall happy with the 2 points, and we'll take them moving on. Okay, frågor? Roger? Ja, om jag börjar med ceremonin så tycker jag att det var klass. Jag är jätteglad att jag fick vara med på den, och jag är jag tror både jag och spelarna blev lite rörda av den. Den var känslosam, och den var jäkligt fint gjord, och jag vill passa på att tacka Rögle som valde att delta med laget på bänken. Det tycker jag betyder något, och skulle även vilja tacka deras fans som med glimten i ögat, tycker jag, på ett fint sätt också supportade den där ceremonin och inte ta tillfället i akt att ta över den. Det var fint. Det är respekt mot sporten, tycker jag. Sånt gillar jag. Sen är jag jäkligt ledsen för alla Frölunda hiter idag. Jag är ledsen att vi inte kan få vinna för Henrik idag. Att få vinna en sån här match, det skulle ha betytt mycket. Men jag tycker att mina spelare spelar med hjärta och själ idag. Och jag ser folk på läktaren som står och jublar åt skottteckningar. Och även om vi inte vinner idag, så tror jag det är en bra dag för klubben Frölunda. För vår förening, att vi får ihop laget att spela så här. Jag tycker att vi spelar rätt så bra. Det finns bara en spelform som jag inte tycker är riktigt bra. Det är powerplay, där vi behöver göra det här förlösande målet som hade gjort att alla Frölunda-hiter hade varit glada idag. Jag är jättenöjd med vårt boxplay. Jag är jättenöjd med vårt 5-5 idag. Där jag tycker att vi, förutom starten första 4 minuterna där vi är lite vimmelkantiga och står och tittar på när Rögle spelar, så tycker jag 5-5 att vi gör en bra match idag. Men vi behöver hitta ett sätt att göra det här tredje målet för att vara riktigt nöjda idag, och det är givetvis det powerplay vi behöver titta. Och är det helt genomuselt powerplay idag? Nej, det är det inte. Men vi behöver få pucken i mål, det är fakta. Ska vi ta någon fråga? Nej. Tackar vi, Cam. Roger?